konst och meditation är liksom två sidor av samma mynt på något sätt, va? Man vet inte varför, men det är liksom ett verk som liksom står ut för en. Men vad det är, varför det gör det vet ingen förutom ens undermedvetna. Samma sak är det i meditationen, att du går in och liksom får kontakt med det undermedvetna. There is some coloring in here already. What I've learned for myself about emotion is that we as humans, we are very good at putting difficult emotions into a box, and also the body is very good at protecting ourselves from difficult emotions. So actually the more time you can buy, the more there's a potential for emotion to surface. Här är min ateljé här nere. Vi kallar det för butiken. Nej, jag bara skojar. Men jag hade ju aldrig gjort jobb. Jag hade ju varit lärare, alltså TF, professor i skulptur på både Konstfack och på Konsthögskolan. Men jag hade aldrig gjort några skulpturer. Och sen så var det någon som frågade om jag kunde göra liksom ett pris, ett teaterpris, liksom som en Oscar. Och så tänkte jag, fan, jag borde ju kunna det här. Så hittade jag en gammal bit vax och så började jag modellera. Liksom. Och det var bara det att det sprutade ut figurer. Jag tänkte, vad fan är det här? So the title of this exhibition is January 2567. When I was filming 2 years ago in Thailand in January, it was the year 2567 in the Thai calendar year. It sounds almost as if this year, this is in the future. And so I like this kind of like simultaneity where the past and the future is contained within one. We're mining deeper and deeper and deeper, and we're looking at the same several weeks in January of 2 years ago again and again and again. So much so that then the past could be projected into the future. I think cyclical time is, for me, time that is much more embedded in the seasons, and it's much more embedded in how the body is relating to the land. In a Western sort of like tradition and history, there has been such a desire for this idea of linear time, which is tied to progression and enlightenment and progress. So in the past couple of years, there's been really a shift to, instead of always trying to make completely new work from a completely new premise, to think more about, now if I show this work again, maybe there's other things to be discovered. Ja, så går man in i skafferiet här. Det är ju så att jag har gjort en installation tidigare för 7 år sedan som heter IC3D, som byggde jättemycket på det här med att se 3D, att man har såna här 3D-glasögon på sig och sådär. I början i varje fall så var jag ju liksom eller jag höll på att måla mycket och sådär. Eller att teckna och måla och sådär. Men det är liksom just den här, hur man ser är ju liksom, blir väldigt intressant i det perspektivet. Just att för att se det tredimensionella så ser man ju man upplever ju form därför att man har 2 ögon som sitter en bit ifrån varandra. Och i huvudet men du ser bara en platt bild med ena ögat och en platt bild med andra ögat. Men i huvudet så blir det liksom en bild som beskriver en form. Men här ser man, här har jag gjort den ena bilden röd. Och sen så har jag den andra bilden grön. Och sen så när man lägger ihop de här, då ser det ut så här. Men om man då sen sätter på sig glasögonen här, ja, testa. Ja, just det. Då hoppar den ut. Ja, precis. It's all in your head. And then it picks up different tools depending on what shape you want. You program it all in and... Basically, I'm trying to find a way to remake an exhibition that I've made in Bangkok in a year and a half ago,
where I gathered a lot of palmyra leaves with my grandmother. It's a kind of sugar palm where this insect lays its eggs, and then the larvae, when they start to grow, they start to eat, and then it starts to get more and more translucent. The more it eats away from it, and at some point it becomes so thin that it lets the light through. I noticed that when I installed this inside of an exhibition room and then put a spot on it, it created this very beautiful enlargement of a light circle that's almost looks like you're looking through a microscope and seeing some kind of bacteria or something. So now basically, because I don't have access to these leaves, and I think it's very important in my practice that I think about sustainability and what makes sense in terms of transferring something from one place to another place. I'm trying to find a way to translate these leaves, to find then a way to kind of translate it into some kind of materiality that I can have here. Because the tactility is so much about intimacy in a way, like how do you create a material intimacy? And I think it's not really something you can plan for. You have to just do a bunch of things and then wait for it to appear almost. So here you see, this is the palm leaves that I was talking about earlier that I translated from picture. When we finally had the wall off, we noticed that actually it's the outside being projected inside but upside down like a camera obscura. And it's a very typical part of my work. I feel like something like this happened. Jag gör ju de allra flesta vaxerna, det gör jag ju här i Stockholm. Och sen så tar jag med mig dem till Chiang Mai där jag gjuter dem. Och har gjort sedan ganska länge. I snart 20 år. En av anledningarna till att jag kan göra många grejer, det är ju det att det är ett helt annat. Det kostar ju mycket mindre att göra dem där än vad det kostar här. Och det ger ju en enorm frihet när man liksom har möjlighet att kunna leka liksom. Om man ser den här som mitten så har den då liksom de här, alla står precis lika långt från varandra. Varje del har ju liksom sin egen likvärdig betydelse kan man ju säga. Men jag har aldrig varit liksom speciellt konceptuell liksom, det liksom ger sig utav sig själv, det kommer liksom infall snarare. Det är ofta som jag liksom i efterhand förstår hur konceptionen har varit, hur jag liksom har kommit fram till saker och ting. Jag har känsla för feeling, ja. Ja, det är bra. Det är ju en lek med de här figurerna liksom, och också det förhållningssättet som jag har jobbat med, att det liksom är It's all in your head, som är en undertitel till den här installationen. Och som just handlar om att försöka hoka med ens undermedvetna, eller att se sina verk liksom, eller att söka förstå liksom hur ens undermedvetna arbetar och sådär. Och därför är den här bilden på mig som mediterar en viktig del utav utställningen. Det är ju så att den här ju, man refererar till den här skulpturen som liksom en buddha-figur, eller som en slags munk då. Det var inte alls min mening när jag gjorde den. Men allt som är orange och sitter på golvet i liksom norra Europa, det är en buddhistmunk. Alla buddhister ser att det här är en västerländsk wannabe. Vi var 3 stycken som skulle göra varsin installation på Konstcentrum i Gävle. Och så säger jag så här, ja, det skulle ju vara bra om era verk på något sätt handlade om Gävle. Fan, jag har aldrig varit i Gävle. Jag tror inte ens jag känner någon från Gävle. Hur ska jag kunna göra någonting om det liksom? Och sen så glömde jag bort det igen som vanligt. Men så sitter jag och tittar på ett sån här konst-tv-program.
Och jag blev så förtvivlad över hur jävla töntigt det här programmet var. Och jag tänkte, nej fan, jag kan inte hålla på liksom med det här längre. Jag skiter i det här. Jag börjar jobba med något annat. Och så kände jag hur det här dumma mediet liksom strömmade över mig som en slags flod av liksom strålning. Sådär. Och då kom jag på vad jag skulle göra i Gävle. Jag skulle gjuta av mig själv precis som jag satt där. Och så skulle jag gjuta upp mig själv i Wettex. Sugande material. Och sen skulle jag göra ta en frigolitbit och tejpa på en kamera på den här frigolitbiten. En videokamera. Och så skulle jag låta den flyta på Gavleån, genom Gävle. Och så skulle jag ta den här filmen och projicera på mig. Och då skulle jag få i mig genom den här strålningen någon kunskap om Gävle eventuellt. och så gjorde jag det. Och det blev liksom min comeback på något sätt. I was born in Thailand, but I lived there until I was 9 years old, and then I moved to Belgium. And now I have been living in Norway since 2010. So I've actually lived in Norway longer than anywhere else, but I still feel mostly more Thai than any of the other categories. But Thai people don't recognize me as Thai. I have wrestled a lot the last couple of years with this question of how do I find a way of working where I'm allowed to make use of all of these different things that is a part of my life, where I'm not only working from a Western art tradition, but I'm also able to kind of like draw from how I was raised, which is a very spiritual place with a lot of rituals and traditions. What I usually do when I'm in the village is to follow my family around and just do whatever it is that they're doing. So then I start to think like, what could I do alongside of them that would allow us to be more naturally together in a way. And so I started filming their activities, and everything that they were doing was so rhythmically like something they've done forever. And so the video becomes about tuning into each other's bodily rhythms and making the audience being a part of that, because this is a space and a time that they will most likely never meet. I'm not using my family members or friends as a subject to exploit, but I'm trying to just be with them, be alongside them. It's like they're decolonizing methods. It's a way of working that is attempting to not be exploitative, and that's very important to me. Ja, alltså jag tycker att det är jätteintressant att liksom också göra en utställning tillsammans med någon som är från en helt annan generation än vad jag är. Och jag upplever att de är mycket friare i sin attityd. För mig är det viktigt liksom att känna att jag liksom på något sätt lever i min samtid. Att på 80-talet så kändes det naturligt att på något sätt agera subversivt gentemot reklamkonsten och det enorma flöde av bilder. Men idag så är det de som använder sig av våra trick för att sälja saker. Och det är kanske mycket därför som jag har mera gått in i en mycket mer traditionellt sätt att skapa. Därför att den här tekniken är flera tusen år gammal. Och när jag sitter och gör de här grejerna så känner jag mig men fan, jag kanske i ett tidigare liv så kanske jag satt och knackade på de här skulpturerna i Egypten eller någonting sånt där. I'm not so much trying to address, people's like ideas or but I really want them to feel something enough so that maybe they start to see things differently. Then that actually is usually a much more productive trigger for action.